Hej och hjärtligt välkomna till den här fredagskvällen. Jag heter Jonas Karlsson och du tittar på TV-vision Sverige. Vi har en underbar kväll framför oss. Jag har två fantastiska gäster. Robert Maggio ska komma hit ikväll och även Tobias Almhill. Och vi ska ha en fantastisk kväll. Vi ska få höra deras vittnesbörd och vi ska be för helande och vi ska be för frälsning. Så om du som tittar på detta har människor som du vet inte känner Jesus, dela den här videon så att de kan få med när vi ber för människor idag. Och att de kan få ett mirakel i deras liv, de kan få möta den heliga andes kraft och verkligen få uppleva den levande guden i Jesus Kristus. Så jag ser fram emot den här kvällen och till börja med så tänker vi lägga den här kvällen på en god grund. Och vad är bättre än Guds ord? Så jag tar upp min bibel. Halleluja. Och så går vi till Johannes evangeliet där Jesus på en högtid som judarna firade där det handlar om att gå och hämta vatten och hälla ut över altaret att du ska hämta frälsningen. Frälsningens källa ska flöda fram och du ska dricka dig otörstig. Och på den här högtiden som judarna firade så ställer sig Jesus mitt ibland de här människorna. Och vi läser det i Johannes kapitel 7, vers 37. På den sista dagen, den största i högtiden, stod Jesus och ropade: om någon törstar så kom till mig och drick. Detta ropar han ut. Den som tror på mig, ur hans innersta ska strömmar av levande vatten flyta fram som skriften säger. Detta sa han om anden som de skulle få som trodde på honom. För anden hade ännu inte blivit utgjuten eftersom Jesus ännu inte hade blivit förhärligad som han skulle bli genom hans död och uppståndelse. Jesus talar om den heliga ande som ett levande flöde, precis som strömmar av levande vatten, som ska ha sin källa inuti oss. Vatten som alltid hittar en väg fram, om du tittar på en bäck, ska strömma fram och alltid hitta en väg till välsignelse i ditt liv den dagen den källan får springa fram. Det är helt fantastiskt att bli fylld med det levande vattnet. Och vi läser också i Markus evangeliet när Jesus i kapitel 14 är med om en häftig grej. När Jesus var i Betania och låg till bords i Simon den spetälskes hus kom en kvinna som hade en alabasterflaska med dyrbar äkta nardusolja. Hon bröt upp flaskan och hällde ut oljan över hans huvud. Några blev upprörda och sa: varför detta slöseri med olja? Den hade man kunnat sälja för mer än 300 denarer och ge åt de fattiga. Och de grälade på henne. Men Jesus sa: låt henne vara. Varför oroar ni henne? Hon har gjort en god gärning mot mig. De fattiga har ni alltid hos er. Och när ni vill kan ni göra gott mot dem. Men mig har ni inte alltid här. Hon har fullgjort sin uppgift. I förväg har hon smort min kropp till begravningen. Amen, säger jag er. Överallt i världen där evangeliet predikas ska man också berätta vad hon gjorde och komma ihåg henne. Den heliga ande är också en bild på olja. Olja som hälls ut över Jesus huvud och han säger det här är en förberedelse för min begravning. En smörjelse. För vad var det? Vem var det som väckte Jesus upp från döden? Jo, det var den heliga ande. När Jesus dog till kroppen så kunde inte döden hålla honom utan den heliga ande ryckte han upp. Och han krossade döden. En gång för alla. Den heliga ande visas här på den olja som hon häller ut över hans huvud. När vi ser i apostlagärningarna. När Jesus hade dött och uppstått och åkt upp till himmelen. Och lovat dem att vänta uthålligt i Jerusalem. För ni ska bli beklädda med kraft. Ni ska få den heliga ande. De var samlade och väntade. När pingstdagen hade kommit
Jag läser från Apostlagärningarna kapitel 2, vers 1. När pingstdagen hade kommit var de alla samlade. Då kom plötsligt från himmelen ett dån. Som när en våldsam storm drar fram och det fyllde hela huset där de satt. Tungor som av eld visade sig för dem och fördelade sig och satte sig på var och en av dem. Och de fylldes alla av den heliga ande och började tala främmande språk allt eftersom anden ingav dem att tala. Här talas den heliga ande om elden som kommer och faller och blir kvar över dem. Och de börjar tala främmande språk om Guds goda gärning, om Jesus frälsning. Och de gick ut efter den här uppfyllelsen av anden och de talade språk till människor på deras hemspråk. Som var ditresta runt omkring i världen. Och de blev chockade. Hur kan de här vårat språk? Det var den heliga andes smörjelse. För att nå ut. Bortom det judiska. Ut till hedningarna. Till hela världen var frälsningen utlovad. Och det skedde på pingsten. Det som är så fantastiskt med det här. Vattnet. Den heliga ande. Oljan. Den heliga ande. Elden. Den heliga ande. Vattnet är också ordet. Oljan, smörjelsen. Elden, kraften. Du kan inte bara ha vattnet och sen försöka ta elden. För då slocknar elden. Det kommer inte heller tillräckligt med bara vattnet och oljan. Utan du behöver vattnet, oljan och elden. Vattnet. Oljan på vattnet hamnar på ytan så att elden kan brinna på vatten. Det är oljan som för vatten och eld samman. Du vet att eld kan brinna på olja som ligger på vatten. Du behöver ha alla tre. Du behöver ha ordet. Du behöver ha överlåtelsen. Du behöver ha omvändelsen, smörjelsen, uppenbarelsen av vem Jesus är. Och du behöver ha andens dop i eld och kraft. Och allt detta finns av nåd. Gratis. För den som knackar ska dörren öppnas. Och den som ber ska få. Så välkommen in i den här underbara kvällen vi har. Där Jesus är Herren. Där du kan få ta del av hans uppdukade bord. Han längtar efter dig. Gud välsigne dig. Och nu ska vi faktiskt gå över till Robert Maggi som är gäst här. Så sitt kvar här. Gud välsigne dig. Hej Robert. Hej. Välkommen. Tack så jättemycket Jonas. Gud välsigne dig. Härligt att ha dig här. Ja, det är jättehärligt att vara här. Ja. Innan vi börjar så skulle jag bara vilja ta det här tillfället. Mm. Och vad hedrar dig Jonas? Jesus är Herre. Han är Herre. Det står också att vi ska träffa varandra i hedersbevisning och så vidare. Va? Men, jag är ute en del och evangeliserar. Och delvis med högtalare. Och jag och en nära broder till mig. Vi köpte en högtalare. Och vi hade planerat detta men vi hade inte riktigt den här elden. Att komma ut förrän vi träffade dig faktiskt. Och jag tackar Gud för ditt liv. Delvis på grund av dig så har vi fått komma ut med en riktig eld. Du har varit en sån inspiration. Och din lydnad till Gud är fantastisk. Och jag vill bara tacka Gud för ditt liv. Ja, och säga att du verkligen är inspiration för mig. Och ja, jag är jätteglad över att vara här tillsammans med dig idag faktiskt. Mm, underbart att ha dig här. Helt fantastiskt, broder. Mm. Ja. Halleluja, tack Jesus. Jag bad lite idag på morgonen. Mm. För jag visste inte vad jag skulle prata om. Jag tänkte att jag kommer väl dela mitt vittnesbörd och så. Och Herren bara satt ett tema i mitt hjärta. Och när han gjorde det så började jag se hur mycket det här temat då har präglat mitt kristna liv. Och hur det har förföljt mig. Och även till och med innan jag blev frälst. Mm. Och det temat är helande. Och därför ska vi även be för helande ikväll. Amen. Det har Herren lagt på mitt hjärta. Mm. Vi ska be för tittarna. Mm. Och jag tror på en explosion av helande ikväll. Halleluja. Så det skulle jag gärna vilja säga till tittarna att bara höja era förväntningar. Och bara tro på att Jesus vill röra er ikväll. För han kommer göra mirakel ikväll. Mm. Halleluja.
Amen. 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 Och det ska vi säga också till tittarna, att har ni bönämnen nu, skriv in det i kommentarsfälten så kommer vi lyfta upp det och be för det ikväll. Vi kommer avsluta den här kvällen med stark bön. Och så skicka in, vill ni se ett mirakel i ert liv, i vilken omständighet det än är, så skriv in, vi vill be, vi är laddade och redo för att be. Och Gud hör bön, och i Jesu namn ska vi få vad vi ber om. Amen. Amen, bror. Halleluja. Halleluja. Så vi bygger upp förväntan för den här kvällen. Mm. Amen. Mm. Men kort bara, ja. Vem är du, Robert? Mm. Var kommer du ifrån? Jönköping. Mm. Vad är din bakgrund? Mm. Och bara kort om dig och vad du har för bakgrund. Ja, jag är född i Jönköping. Jag har bott i Jönköping hela mitt liv faktiskt. Ja, jag är uppväxt i en katolsk familj. Jag tänkte att jag kan gå in på mitt vittnesbörd direkt här. Eller? Mm. Det blir nog bra. Jag kände dig fri. Ja. Jag hade ju en tro på Jesus då, men jag hade ju ingen relation med honom. Mm. Jag kunde följa med min mamma till kyrkan någon gång. Det var ju inte mer än att jag satt där och väntade på att tiden skulle ta slut så jag kunde komma därifrån. Mm. Senare i livet så tappade jag till och med den lilla tron jag hade på Jesus. Och började komma in i kriminalitet, droger, drogmissbruk. Jag var en tjuv. Och jag brydde mig inte så mycket om andra människor. Jag brydde mig väldigt mycket om mig själv. Jag gillade att skryta och upphöja mig själv. Och detta var mitt liv under en lång tid, i ungefär 13 år kanske. Det var någonstans över 10 år i alla fall, så levde jag ett kriminellt liv. Och var djupt in i mörker. Under den sista tiden där, sista året, ungefär kanske 1,5 år, så kom jag in i något ännu värre. Och det är ju vad vi kallar för ny andlighet, new age. Mm. Jag började syssla med någonting som kallas för kristallhealing. Och även reiki-healing som var en form av handpåläggning då. Mm. Och jag fick ju uppleva övernaturliga saker. Men det som jag ville prata om, det här med helande, det här temat. Mm. Det bara kom till mig idag så starkt att det här med helande har funnits i mitt hjärta. Och just därför när jag var inblandad i New Age, då var det helande jag drogs mot då. Men fienden ville ju använda det för sitt rike, va? Precis, precis. Ja. Så det har funnits i mitt hjärta just där med helande. Men jag var på fel väg. Människor som kom till mig som jag fick så kallad hela då. Mm. De mådde bra. De mådde bättre psykiskt efteråt. Men jag mådde sämre. Jag förstod inte vad det var som hände. Jag mådde sämre och sämre för varje gång jag hade utfört ett så kallat helande då. På någon. Till slut så undrade jag om vad är det som händer. Och jag gick till en tant som hade kunskap om det här. Mm. Och jag frågade vad är det som händer. Och sa, men du behöver bli jordad. Du behöver gå ut och bli ett med naturen. Mm. Och det trodde jag på. Så jag gick och sprang i skogen med 2 kristaller i handen som skulle leda mig vägen. Och ja, jag kom vilse i skogen där. Och tog ett par timmar innan jag hade hittat ut ur skogen. Och då började jag fatta att någonting är fel här. Mm. Det är någonting som är fel. Och jag började må sämre och sämre. Kände hur energin bara söks ut ur mig. Och till slut så frågade jag Gud av hela mitt hjärta. Vad är sanningen? Är jag på rätt väg? Jag trodde ju allt det här jag var inblandad i var Gud. Ja, precis. Du hade ändå den bilden. Ja, precis. Men jag visste inte vem Gud var eller vad Gud var. Mm. Och på den tiden hade jag ju tappat tron på Jesus då. Men jag tänkte Gud som någon allsmäktig. Ja, allsmäktig sak eller en varelse eller vad som helst. Jag var osäker helt enkelt, men jag frågade ändå Gud av hela mitt hjärta, för jag var desperat. Jag tänkte nej, nu är det illa. Och efter jag gjorde detta så hände det en massa mirakel i min närhet. Och alla dessa mirakel hade en sak gemensamt, och det var namnet Jesus. Halleluja. Ja. Bland annat blev min syster botad från cancer. Hon hade en tumör, en cancerklump som växte mellan halsen och bröstet. Som också täppte igen hennes luftrör. Och jag gör historien lite kort. Det slutade med att hon gick ner på sina knän och bad Jesus att bota henne. Och det gjorde han.
Halleluja. Halleluja. Och det var ingen operation, det var ingenting. Det var bara Jesus. Det var tack, Jesus som botade tack, henne. Älskade. Amen. Och ja, vad kan ha varit detta? Kan ha varit det 8 år sedan ungefär. Hon lever än idag för att vittna om det. Halleluja. Ja, amen. Inga spår av någon cancer eller någon tumör. Halleluja. Men det räckte inte för mig, utan det var någonting som började få mig att tänka i banan Jesus. Så fick jag höra om andra mäktiga mirakel runt omkring. Och till slut så blev jag kontaktad då av en kusin. I samband med att jag blev kontaktad med en gammal barndomskompis som inte bodde i Jönköping längre. Där båda sa samma sak. Du behöver bli frälst. Vad är det för någonting? Så berättar de liksom att de har fått uppenbarelse om att jag måste bli frälst. Liksom, och jag behöver Jesus. Och det började bli liksom Jesus lite överallt. Ja. Och miraklerna fortsatte runt omkring mig. Till slut så kunde inte jag göra annat än att förstå liksom att nu behöver jag ge upp här. Ja. Så jag gick ner på mina knän och bad till Jesus. Jag gav honom mitt liv. Jag omvände mig från min väg. Och genast så kom det en glädje över mig. Och dagen efter så märkte jag att jag hade slutat svära. Men var du helt själv när du... Ja, det var jag. Men jag hade varit i kontakt på telefon med min kusin som var en av dem som hade sagt att jag behöver bli frälst. Ja. Och då, ja, hon hade pratat med mig tidigare då. Och jag hade ju skjutit upp lite på det här. Sen kom ju barndomskompisen och så samma sak. Och då tänkte jag, men vad är det här? Och så, sen ringde hon upp mig en dag. Har du gett ditt liv till Jesus sen? Har du bett en frälsningsbön? Liksom, jag bara, nej, ja, men ta och gör det nu då. Så till slut gav jag upp och så gick ner på mina knän. Och så gjorde jag bara gav mitt liv till Jesus. Halleluja. Och som sagt, dagen efter hade jag slutat svära automatiskt. Jag märkte hur det kom ett stygn i mitt hjärta när jag hörde svordomar. Ja. Vad är det som händer? Ja, och jag förstod inte så mycket om vad det var som hände. Men jag märkte att jag kan inte ens titta på actionfilmer längre. De dödar ju varandra. Varför ska jag titta på sånt? Ja, det går inte. Jag har sånt motstånd. Ja. Och sen fick jag kontakt med en evangelist från Göteborg då, en gammal barndomskompis, en annan barndomskompis som skickade lite bibelord och det förklarade en del för mig vad det egentligen är som har hänt mig. Mm. Och då började jag förstå liksom. Det är halleluja. Häftigt. Det är jättehäftigt. Att Gud gör ett verk och sen när du börjar läsa bibeln så ser du, men det är det här som har hänt med mig. Precis. Precis. Och det måste hända för att du ska förstå Bibeln. Ja. Många läser Bibeln och de tycker det är jättejobbigt. Mm. Och det är bara svårt att ta sig igenom och man orkar inte läsa. Men om man börjar be till Gud och kapitulerar till Gud genom Jesus och anden kommer, då blir det den upplevelsen. Amen. Den talar om mig. Amen. Amen. Halleluja. Och det ja, Gud han har sån vishet i det här också, att han har planerat att det är på det sättet det ska vara. Mm. Och det lämnar också inget utrymme för någon form av placeboeffekt eller liksom, ja men Bibeln säger så här och så upplever man det, ja, men så kanske man upplever det för att Bibeln säger så. Men det är inte så det händer, utan det är tvärtom, va? Precis. Man upplever först och sen bekräftar ordet vad man har upplevt. Amen. Ja, det är så häftigt. Vad är det då vi tror och sen förstår? Mm. Att du är Guds helige, säger Petrus, eller han säger det till Jesus. Halleluja. Ja, det är underbart. Ja. Så jag fortsätter lite med vittnesbörd och spåret in på helande. Mm. Vad som hände. För jag hade fortfarande det här med helande dunkandes i mitt hjärta. Va? Mm. Jag började läsa Bibeln och så såg jag att det stod om helande och att de botade sjuka och jag kom med i en församling och de bad mycket för helande, men man såg inte så mycket mirakel. Va? Nej. Och jag tänkte, vad är det som händer, Gud? Och jag vill se mirakel, jag vill se det här. Vad är det jag måste göra? Liksom. Och jag började be för sjuka och liksom, kära gode Gud, bota den här människan och bota den här människan, kära gode Gud. Gjorde du det ute? Nej, inne i kyrkan. Ja. Men jag såg inga mirakel. Och det gick ett tag, va? Jag kommer inte ihåg hur lång tid, men 1-2 år. Det tog en bra stund. Mm. Sen en dag så sa jag till Gud att jag är beredd att offra vad som helst. Nästan vad som helst. Mm. För att se det här i mitt liv.
Och jag visste att bland de två största sakerna jag var beroende av just då, det var ju filmtittande då. Mm. Inte actionfilm och sånt, det hade jag ju lagt av, men andra filmer som var lite mer oskyldiga, alltså lite komedifilmer och så. Men jag var beroende av filmtittande och spelande, spela dataspel, var jag väldigt beroende av. Och jag sa det till Gud, jag är beredd att släppa taget om det här om jag får se helande. Och efter den dagen så ledde Gud in mig till att titta på lite videoklipp från en predikant som gick runt och botade sjuka. Och jag såg auktoriteten han använde liksom, och jag bara matade mig med de här videoklippen i 4 dagar. Och efter det så bara tänkte jag, vänta lite nu, jag har inte tittat på film eller spelat på 4 dagar. Det liksom var, wow Gud. Amen. Och jag började få en sån hunger för det andliga livet, det levande livet. Och sen fick jag be för någon som blev helad. Mitt första helande. En axel som gjorde ont, men ja, det, jag såg att det funkade. Och en ny glädje till Jesus bara blommade fram och till hans rike. Efter detta så tänkte jag, nu ska jag springa efter det här. Och jag fortsatte börja be för människor runt omkring och började fortsätta se helande. Sen kom dagen då jag fick frimodigheten att ta ut det här på gatan och gå runt och be för sjuka då. Och jag hittade med en partner då som följde med ut, och jag gick fram till människor, och det var faktiskt många som blev botade. Jag kunde inte säga att alla blev botade såklart, va, men många blev botade och vi fick se en hel del mirakel. Och det var lite mindre mirakel och kanske lite huvudvärk, lite smärtor, stukad fot, va. Och med tiden så, ju mer man har växt i tro, så har man ju fått se större och större mirakel. Jag fortsatte ju med detta. Sen kom dagen då jag fick se riktigt stora mirakel. Det var faktiskt när jag åkte på missionsresan till Afrika. Han som var teamledare faktiskt, han är här idag. Han heter Tobias och ska vara här efter mig. Underbart. Halleluja. Passa på att bara hedra honom också. Han är fantastisk. Halleluja. Han är helt fantastisk. Jag älskar honom av hela mitt hjärta. Och jag hade det så bra på de här resorna. Han var verkligen förebild som ledare. Och så ödmjuk och verkligen lyfte upp oss. Och i alla fall på den här resan, dessa två missionsresor jag åkte på, så nummer två fick jag se något jättestort. Jag fick se en blind kvinna få sin syn tillbaka. Halleluja. Jag fick be för en kvinna som hade varit blind sedan 1982. Halleluja. Alltså det var fantastiskt. Jag visste faktiskt inte att hon var blind. Jag trodde bara hon hade ögonfel. Tolken sa, kan du be för hennes ögon? Man såg ju att det var något vitt i hennes ögon. Liksom. Det var som en hinna av något vitt. Liksom, så ljust. Och jag bad för henne. Och så efter jag hade bett omgång nummer två så sa han, hon kan börja se dig. Va? Var hon blind? Alltså. Oh, det var helt fantastiskt. Och vi fick också se, det var ju någon under förbön, jag vet inte vem som bad för honom, men det var en pojke på 7 år som var stum, som började tala. Och jag fick se stora mirakel där nere i Afrika. Halleluja. Vilket land var det ni var i? Uganda. Uganda var det. Ja. Första året när jag var, då var jag också med Tobias och även en kär broder som heter Daniel Kanat, båda två var teamledare. Då fick jag se något annat när jag var på outreach som var väldigt starkt. Jag fick se kraften i evangeliet. Jag fick se helande kraft i evangeliet. Amen. Jag har hört talas om det, men jag hade inte sett det innan. Att när man predikar evangeliet så finns det till och med kraft för helande. Amen. Jag hade inte sett det på det sättet innan. Och vi kommer till det som en liten marknad. Och där sitter en kvinna och hon hade hostat och hostat. Och så ställer jag mig och predikar evangeliet och så är det en tolk till då som tolkar. Efter det så bjuder jag in för förbön då. Och börjar be för sjuka och de sjuka blir helade. Sen kommer den här kvinnan fram och tolken säger så här, att han tolkar åt henne då. Att hon har AIDS. Och har suttit och hostat blod konstant. Men så fort jag började predika om Jesus så slutade hon hosta blod.
Halleluja. Och så fick jag lägga händerna på henne och bara be en ytterligare gång och bara om Guds helande kraft. Och hon berättade hur hon kände som en ström av kraft flöda genom hela hennes kropp. Mm. Och det var så fantastiskt. Ja, häftigt. Alltså Jesus är så mäktig alltså. Ja. Så jag har fått se stora saker. Och många säger, men är det bara i Afrika det här händer? Nej, det är inte bara i Afrika det här händer. Det händer här i Sverige och jag tror att det kommer ske ett mirakel i ditt liv också ikväll. Om du har en sjukdom. Halleluja. Mm. Jag har fått se en hel del starka helande i Sverige också. Jag vill bara dela kort. Ja, amen. Där. Låt oss höra. Ja, jag kan säga generellt att jag i Afrika fick vi se mer. Nästan varenda människa jag var för fick jag se helad. Men de har en desperation. Precis. De har en sån desperation och en sån hunger. Mm. En sån nöd. Som också påverkar väldigt mycket tror jag. Exakt. Det är lättare att ta emot när någon ber för dig. Och de har ju inte sjukhus på samma sätt som vi förlitar oss på här. Att nej. Vi liksom, nej. Där är det tro och förväntan som är deras enda hopp många gånger. Ja, så är det faktiskt. Sen har vi också, jag vet att Sverige är ju väldigt drabbad av apati, av otro. Mm. Och det är på grund av andemakter som binder det här samhället, som binder den här staden och det här landet. Mm. Och det är också som ett lock, liksom. Det är också som en mur som försöker hindra helande kraft. Precis. Men det händer. Det händer mirakel. Jag har fått se bland annat kroniska sjukdomar lämna människor. Jag har fått se fibromyalgi, som är en kronisk sjukdom där du känner en otrolig smärta. Mm. Som inte lämnar, det finns inte botemedel och inte mycket dämpade heller. Mm. Och läkarna vet inte vad egentligen vad det är. Mm. Och här är en uppenbarare för mig att det var en sjukdomsande. Precis. Och den sjukdomsanden fick lämna. Amen. Och personen blev helad. Amen. Även en kvinna kom till oss en gång som hade en sjukdom som heter Horton, som även kallas för självmordshuvudvärk. Mm-hmm. Den är så brutal så att de kan inte stå på benen när de får en sån attack. Faller ner och liksom dunkar sig själv mot golvet. Okay. Och många har tagit självmord på grund av att de tål inte den här smärtan. Det är för mycket. Okay. Och jag vill inte på grund av det, jag vill inte liksom prata öppet om en person som inte är närvarande så att jag ska hålla det här väldigt, väldigt diskret, väldigt kort. Hon blev fri i alla fall. Mm. Hon blev fri. Likadant där så uppenbarade Gud för mig att det var en sjukdomsande. Så fort vi bad emot den anden så föll den här personen ner och började manifestera den här sjukdomsanden och fick den här huvudvärken. Efter ungefär 30 sekunder for den här anden ut. Och hon var fullkomligt återställd. Tack Jesus. Amen. Och det har gått några år sedan dess. Och jag har hört att det har gått bra. Amen. Amen. Jag har fått se ben. Ben. Liksom söndriga ben. Alltså ben på insidan då. Mm. Mm. Och kroppen läkas. Brutna ben. Och jag har fått se människor lägga ifrån sig kryckor. Gå utan kryckor. I två tillfällen har jag fått se metall. Jag älskar de där miraklerna. Jag bara älskar dem. Alltså Jesus är så stor. Jag har fått se metall försvinna. Som blivit inopererad. Som... Ja. Ena var, alltså, var så härligt. Och det var en ung man. Jag för mig att vi var på en sån här en bilmässa på Elmia. Ja. Motormässa heter det. Mm. Och det var ett gäng med raggare där. Mm. Och jag frågade om det var någon som hade någonting jag kunde be för och så. Och då sa ju han, ja det har jag, men det kommer aldrig kunna hända någonting. Jag har spikar på min rumpa. Inte i rumpa, men någonstans där vid. Jag frågade honom liksom, om man hindrar det här dig på något sätt. Och han sa, men, ja det finns vissa rörelser jag inte kan göra. Jag sa, okej, men får jag be för det? Ja, men det kommer inte hända något. Och så hånar de och skrattar lite. Och säger, ja, men kan jag få be? Ja, visst. Och så bad jag. Och så sa, ja, kan du göra någonting nu då som du inte kunde göra innan? Han sa, ja, om jag böjer mig ner på det här sättet som jag inte kommer kunna gå ner i nu. Så, ja, om jag kommer ner dit då är de borta. Och så sjunker han ner hela vägen.
Han blev rädd. Han blev rädd. Han blev rädd. Så det var helt fantastiskt. Han blev helad. Vid ett annat tillfälle så stod vi hade varit ute och bett för väldigt många. Mm. Jag tror vi höll inte räkningen så, men det kunde ha varit en 20-tal helande. Så vi fick se ovanligt mycket helande den kvällen. Mm. Och vi hade lite visitkort med någon gratisfilm på också, man kunde titta på och så. Ja, en adress till en gratisfilm. Ja. Och vi hade det sista och då bad vi, men Gud, visa oss. Vem ska denna till? Och jag bara såg en plats som heter Rådhusparken i mitt inre. Liksom bara, men dit ska vi. Och så går vi dit. Och så utanför en restaurang som heter Twin City så tittar jag till vänster och så ser jag två män stå där. Mm. Den ena ser stor ut och biffig och liksom inte en person jag hade velat prata med Jesus om man säger så. Och liksom fruktan började slå lite grann och bara nej, inte han är det inte liksom. Och då bara visar mig Gud ett minne. Jag vet inte om det var dagen innan eller när det nu kunde ha varit. Jag satt och tittade på en videoklipp om just det här med att var inte rädd med att gå fram till människor som absolut inte ser ut som den typen som skulle kunna ta emot Jesus. Mm. Och när det minnet bara kom till mig så tänkte jag, det är han var Gud. Och så bara, nej, jag gör ett försök och så går jag fram till den här mannen. Och han var jättegod och glad, liksom. Han var från Danmark. Han berättade att han hade en platta, en järnplatta här, inopererad. Så jag frågade vad han inte kunde göra, då kunde han inte vrida på handen så här. Han kom bara liksom hit. På grund av järnplattan då. Mm. Och han skulle precis, de var ju ute och rökte cigaretter och skulle vänta på sin mat då. Mm. De skulle äta. Och då tänkte jag, det är inte så lätt kanske att äta med kniv och gaffel då. Men jag fick be för honom. Ja. Och efter jag bad för honom så kunde han vrida på handen helt. Halleluja. Ja, jag bara bad, du smält metallen och ersätter med vad som ska vara där. Amen. Och så sen började han vrida på handen och han fick en sån flip. Oh, wow. Halleluja. Och så sa jag till honom, du, nu när du äter kan du äta fritt med kniv och gaffel. Han blev så glad. Så fick vi dela lite och så predikade jag evangeliet och så. Ja, men det är så fantastiskt. Jag har fått se starka mirakel även i Sverige. Amen. Och jag har upplevt i min hand att det är en tid vi kommer få se mycket mer helande i Sverige. Mm. Så det är verkligen det här som har legat på mitt hjärta inför den här kvällen nu, sen morgonen när jag bad. Mm. Och verkligen bygga upp en förväntan och en tro för ikväll så vill Gud göra mirakel. Han Amen. Vill bota sjuka, halleluja. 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 Ja, vi ska fortsätta. Ja. Vi ska fortsätta, men vi ska ta ett litet avbrott med en sång så kommer vi strax tillbaka. Gud välsigne er. Hej och välkomna tillbaka. Jag sitter här med Robert Maggi och vi har hört underbara vittnesbörd om hur Robert varit ute och sett mirakel, människor blivit helade och hur metallplattor som varit inopererade i människors kroppar har försvunnit och människor har kunnat röra sig som de tidigare inte kunnat och Jesus är densamme igår, idag och i evighet. Och jag vill också nämna, vi på TV-vision Sverige, vi har haft en insamling för Albanien. Och det är julpaket det gäller och som vi ser så var målet 600 julpaket där 500 kronor är ett paket. Och vi har samlat in 215 stycken. Och ett paket, det räcker för 4 personer i en månad. Och eftersom det har varit jordbävning och många hem har varit drabbade nu så är den gåvan mer än önskad. Och just att en kristen kan få vara på plats och lämna över en sån välsignelse, det blir en sån evangelisation i sig. Så var med och lägg pengar på det om du känner att du vill välsigna nu i jul. Och vi ser också hur vi har haft en insamling för TV-vision Sverige för den här kanalen har också har gått minus kan man säga. Vi är ju en dotterkanal till TV-vision Norge och det kostar att starta upp en kanal och vi har haft som målsättning att samla in pengar här nu innan nyår. Och vi har ganska mycket kvar här för att nå upp till vårat mål och vi är jättetacksamma för alla som har gett och alla som står med och alla som har vaknat upp för den här kanalen eftersom att den är relativt ny. Och känner att de blir välsignade och förtroendet får växa. Och att där hjärtat är, där också
där finns det också ett givande som går hand i hand. Så jag bara välkomnar dig in och bara få vara med och välsigna. För det är precis som Paulus sa, som fick ta emot gåvor från en församling, att jag tackar dig för gåvan, men framförallt så är jag glad att du får ta del av välsignelsen när du är med och ger. Så det finns en välsignelse i att få vara med och ge till det som är Guds verk på jorden. Och det vill vi vara i Television Sverige. Och vi ska gå tillbaka till Robert. Underbart. Helt och det att sitta här och prata med dig. Ja, det är härligt. Det är alltid härligt att prata med dig. Ja, det är det. Var vi är nu. Ja. Men vi pratar mycket om vittnesbörden som du har varit med om. Hur Jesus har helat och befriat människor. Mm. Och vi pratar lite om här i pausen om just det här att gå ut i helande tjänst. Att gå ut och be för människor. Att det inte alltid är så lätt. Men det kan finnas en längtan där. Mm. Och ibland så lär man sig genom att göra misstag. Och så. Men det kan ju faktiskt vara så att någon som du som har varit ute mycket och bett för människor. Att människor som tittar på här nu kan få lära sig av dina misstag. Så att de slipper göra alla själva. Och också visdom som du har fått under vägen. Mycket lärdomar och mycket som du har fått uppenbarelse av. Som bara delar det som ligger på ditt hjärta. Mm. Halleluja. Ja, när det handlar om att börja komma ut. Att ta första steget, då är det ju oftast lättare om man följer med någon och tittar på första gången som är ute och ber för sjuka. Alternativt att man kanske gör det i sin församling eller ber för nära och kära eller vänner. Man börjar den vägen. Mm. Mm. Och ofta det här med frimodighet, ofta så är det ju att du behöver ta ett steg för att bryta med isen. Och nästa gång så blir det lättare och så blir det lättare och så blir det lättare. Mm. Ja. Och just att se att Gud verkar genom din lilla tro. För så var det för mig i början. När jag fick bryta igenom. Ja. Att se att Gud verkar även om jag inte hade uppumpad stark tro. Utan snarare lite, går detta? Och en förväntan på, ja, då får du visa det. Liksom att det handlar inte alls om mig, utan det var bara Jesus. Och se att människor blir helade genom svaga kärl som vi är. Ja. Det är fantastiskt. Och det gör ju så att tron blir starkare och starkare. Amen. Amen. Men det är just den här intimiteten med Gud. För det här förtröstan i det enkla, i det lilla. Att Gud är nådefull, han är en god fader, han vill mig väl. Mm. Allt är klart för mig. Och jag gör det i hans namn. Mm. Den här intimiteten. Mm. Vad har du att säga om den? Halleluja. Halleluja. Intimiteten med Jesus, det är det viktigaste i mitt liv. Det finns inget viktigare. Och vi kan läsa i ordet hur pass viktigt det är. För det handlar inte om hur mycket du tjänar Gud. För det kan vi se. Det står i ordet att dagen då Jesus kommer tillbaka så kommer det faktiskt stå folk och knacka där. Och säga att vi har gjort mirakel i ditt namn. Mm. De har botat sjuka och drivit ut onda andar. De har gjort saker i hans namn. Mm. Man säger, jag känner er inte. Och det ordet, jag känner er inte. Det är ju samma ord som används för när en man och en kvinna, till exempel Abraham och hans fru, då gick till sängs med varandra. Mm. Det är ett intimt ord. Mm. Det här är kärnan i hela kristendomen. Om inte vi har den här biten, att vi har närheten i vår egen kammare med Jesus, så ja, då, och särskilt om vi är ute och gör mirakel, så kan vi kanske få stå där och knacka en dag. Mm. Och han säger, jag har aldrig känt dig. Mm. Du har aldrig varit med mig. Mm. Han tar ju symboliken mellan en man och en hustru som gifter sig. Vi kallas ju för bruden. Mm. Som Kristi kropp. Ja, precis. Och han,
Han längtar efter våran närvaro mer än vad vi längtar efter hans närvaro. Mm. Och vi är duktiga på att stå och ropa efter, vi vill ha din närvaro, men hur duktiga är vi får gå in i kammaren och bara vänta in hans närvaro. Precis. Och alltså, det är ju, man vet ju själv att det är ju en strid. Ja. Alltså vi älskar Herren, eller hur? Samtidigt så kan det vara en kamp att få vara i Guds närvaro, hur underbart det än är, eller hur? Ja. För det är precis som att man läggs på ett altare. Ett altare där offret ska förtäras av den heliga andes eld. Mm. Och för vårat kött så är det obehagligt. Mm. Men det är helt fantastiskt för våran ande. Mm. Så det finns den här kampen mellan köttet i oss. Mm. Den gamla Adam som är korsfäst och begravd. Men vi har ändå det här trycket på oss från köttet som vi befinner oss i just nu. Just det. Och det är just den här totala kapitulationen. Jesus säger det. Köttet är svagt, men anden är villig. Mm. Och den heliga ande ber inom oss. I mitt i vår svaghet så är det han som ber. Och han drar oss. Och han manar oss att söka Herrens ansikte. Och lägga oss på det här altaret. Och låta elden brinna. Ah. Amen. Den där intima relationen med Herren. Mm. Jag kan ge ett litet tips där till tittarna. En gång i tiden så var jag utbränd. Och det var nog efter en av mina Afrikaresor. Och det var inte Afrikaresan i sig som gjorde mig utbränd. Men jag hade sprungit mycket. Jag hade gjort mycket för Herren. Och till slut så blev jag utbränd. Anledningen till varför jag blev utbränd var för att jag inte hade en djup närhet. Jag hade inte den här intimiteten med Jesus. Och hur jag fick tag på den. Jag tittade på en video som Herren visade att jag skulle titta på. Som handlar om att vänta på honom. Vänta på hans närvaro. Så jag gick in i min kammare. Knäböjde mig och jag bara väntade på honom. Jag satte på lite lovsång i bakgrunden och bara väntade in hans närvaro. Och väntade tills jag började känna hans närvaro. Och det var så underbart. Och jag bara njöt och bara var i hans närvaro. Och sen bara kommer de här vanorna upp och liksom bara okej, men nu måste jag be. Så upplevde jag hur Herren sa, men vem har sagt att du måste be nu? Jag bara, vad menar du att jag bara kan stå här och bara njuta av din närvaro? Så upplevde jag nästan hur Herren skrattade. Halleluja, och där kom jag in i någonting som har styrkt mig och som jag känner är som ett beskydd för mig, så att jag kan inte bli utbränd igen, det går inte. Det står någonstans givet i en av psalmerna där att den som väntar på Herren ska bli styrkt och lyftas med örnens vingar någonting. Mm. Kan inte den någonting. Men det här är det som har blivit det centrala i mitt kristna liv nu. Mm. Det är ju närheten med Jesus. Har jag inte det så har jag egentligen ingenting. Mm. Man kan springa i mirakel, man kan springa under och tecken. Mm. Men känner du inte Herren så har du missat kärnan. Mm. Jesus sa, det här är evigt liv. Att de känner dig, himmelske fader, och han som du har sänt. Mm. Vi måste känna honom. Vi Precis. Måste vara nära honom. Precis. Och det finns det här, den här typen av bön där du bara behöver slappna av med Jesus. Bara vara med honom. Mm. Och det är det tipset jag vill ge till tittarna faktiskt. Att har du inte prövat det så gör det. Att ha den bönen också. Visst, vi kan kriga, vi kan ropa och vi kan ta fram våra önskningar. Men bara spendera tid, man har bara umgås, man har bara väntat på hans närvaro. En sån styrka. Och det är i den platsen man verkligen blir förvandlad. Mm. Halleluja. Ja, jag bara fick det så starkt, den här berättelsen om talenterna. Mm. Men de här talenterna är inte för att köpas in i himlen med. Mm. Men däremot, frukterna som anden bara får låta växa ut. Som en bekräftelse på att det är en ström av levande vatten för att du tillhör Herren. Jesus säger att vi är som grenar inympade på han. Mm. Och det är bara en gren som är inympad på stammen som kan bära frukt.
andens frukter är karaktär och är väldoften som anden ger. Sen är gåvorna fantastiska. Ja. Vi kan inte betala oss in i himmelen genom att springa för Herren. Utan vi springer med honom i förberedda gärningar. Mm. För att vi älskar att göra det. För att det är, det är fantastiskt. Ja, halleluja. Det står ju även i Uppenbarelseboken. En av församlingarna han skriver i att de har tappat sin första kärlek. Mm. Och han börjar ju med att säga att ni har gjort detta och detta och detta för mig. Fantastiskt, men ni har tappat er första kärlek. Mm. Och det var väldigt allvarligt för honom. För han ska ju vara vårat allt. Ja. Han ska ju vara våran kärlek, vårat precis. Liv. Halleluja. Vi ska vara hans brud om man får använda det. Ja. Vi ska vara ett med Herren. Halleluja. Jag har även märkt att helande och även handpåläggningar överhuvudtaget när man välsignar och ger förbön verkar mycket starkare när man har verkligen varit med Jesus. Mm. Verkligen varit djupt med honom. Så det är också ett tips om man verkligen vill se de andliga gåvorna flöda i ens liv. Mm. Så är det Jesus som är nyckeln, men det är inte därför vi ska vara med honom. Nej. Utan det blir ju som en effekt av att vi är med honom. Exakt. Att vi söker han för vem han är. Amen. Det är så avgörande. Amen. Och vi ska... Halleluja. Jag vill bara som slutet med vårt samtal. Du ska komma in igen i slutet på kvällen så ska vi sitta och be ihop. Mm. Men jag vill redan att du börjar att be för helande redan nu. Ja. Amen. Så bara gå igenom det som du upplever att... du ska be för och bara titta in på tittarna och bara be i Jesu namn. Amen. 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 Ta det bara, om du behöver ett helande så vissa kan hamna i en ansträngning, försöka ta emot helandet. Nu tar jag emot helandet, jag tar emot det här. Och det kan bli som en blockering. Utan bara ta det lugnt. Bara ta det lugnt och slappna av. Har du smärta någonstans i kroppen kan du lägga en hand där smärtan är. Och har du smärta på flera ställen på kroppen, det spelar ingen roll. Lägg handen där, det är mest ont kanske. Bara öppna dig och bara ta emot från Herren. Så ska jag be för dig. Även om du har depression, mardrömmar. Så går jag in lite snabbt på det också. Så bara öppna dig för Herren och förvänta dig att han kommer hela dig. Jag vill också säga att det behöver inte vara en känsla. Ofta så kan man känna som en eld kommer över en. Man kan känna elektricitet in i kroppen eller någon kyla. Man kan känna olika manifestationer av Guds ande när man blir helad. Men även om du inte känner någonting så betyder inte det att du inte har blivit helad. Alla Guds gåvor tas emot i tro. Och hur tar man emot i tro om du inte känner någonting? Jo, där fick jag det. Vad tar det bara? Där fick jag det. Och bara bestäm dig för att du har fått det. Och ibland när det gäller helande så kommer manifestationen direkt. Och du känner hur alla smärtor och allting lämnar direkt. Ibland så tar det lite tid. Och känner du inte manifestationen av Guds ande och du känner inte att smärtan lämnar direkt. Så bara var i tro för att nej, jag har tagit emot ett helande. Halleluja. Vill du sluta ögonen eller inte? Det är helt upp till dig. Jag börjar be. Fader, jag tackar dig Herre. Jag tackar att du har lagt det här på mitt hjärta Herre. Jag tackar dig Fader min Gud för möjligheten som jag har fått här Fader min Gud att få be för dessa människor. Och jag tackar dig att du bekräftar ditt ord med tecken och under Herre. Jag tackar dig för det Fader min Gud. Jag tackar att du ska göra tecken och under idag ikväll Herre. Jag tackar dig för det. Jag tackar dig för varje tittare Herre Fader min Gud. Och för varje människa som lyssnar Herre Fader min Gud. Som hör rösten Herre Fader min Gud. Jag tackar dig Fader min Gud att just nu så ska du förlösa ett helande över dem Herre. Så för det första så kommer jag emot varenda sjukdomsande. I Jesu Kristi namn. Det spelar ingen roll vare sig du heter cancer eller fibromyalgi eller något annat. I Jesu Kristi namn så tar jag auktoritet över var och en. Av alla sjukdomsandar till varje tittare
och lyssna dig just nu. Varenda sjukdomsande som binder dessa människor. I Jesu Kristi mäktiga namn konfronterar jag er nu. Och jag säger till er i namnet Jesus och fara ut ifrån deras kroppar nu. I Jesu Kristi mäktiga namn. Just nu så bara tackar jag dig, Fader min Gud, att du bara sköljer över dessa tittare och lyssnare, Herre, med din helande kraft. Och jag bara befaller varenda sjukdom och lämnar just nu i namnet Jesus. Jag talar till varenda smärta i deras kroppar. Lämna och kom inte tillbaka på en gång i Jesu Kristi namn. Jag talar till saker som fattas i kroppen och blir till. Kom helande mirakel, kom nu i Jesu Kristi namn. Bli till i namnet Jesus. Jag talar också till saker som är i kroppen som inte ska vara där och som inte är av Gud. Vare sig det är tumörer eller om det är sjukdomsandar eller om det vad det nu än kan vara. Allting som är i kroppen som inte ska vara där. Gå ut nu. Försvinn och förtärs. Finns det metall eller saker och ting som inte är av kroppen. I Jesu Kristi namn ska det förtäras just nu och ersättas med vad som ska vara där. Så som Gud har skapat er så ska ni vara. Så jag talar till er kroppar och gå i linje med Guds ord. Nu i Jesu Kristi namn. Jag proklamerar 100% helande över er just nu. I Jesu Kristi mäktiga namn. Jag kommer också emot depressionsandar, självmordsandar. Du som lider, mardrömsandar. Varenda form av demonisk makt. Ni som binder dessa människor i Jesu Kristi namn så är er tid ute. Far iväg dit ni kommer ifrån i namnet Jesus. Jag konfronterar dig i helige andes kraft. Jag konfronterar dig i namnet Jesus. I Jesu Kristi blod. Gå i Jesu Kristi namn och kom inte tillbaka i namnet Jesus. Och Fader, jag bara välsigna dessa tittare. Jag välsigna dem i Jesu Kristi namn, Far. Jag välsigna varenda lyssnare i Jesu Kristi namn, Herre. Och jag tackar dig, Fader, också för de som har längtan att komma in i helande. Jag tackar att du förlöser, Herre, en tro för helande, Herre. Förlös en tro för helande, Herre, i Jesu Kristi namn. Amen. Amen. Halleluja. Halleluja. Amen, broder. Amen. Tack Jesus. Halleluja. Ja, tack Jesus. Och jag tackar dig för Robert här. Jag tackar dig, Herre, för den här kvällen, Herre. Jag tackar dig att du välsignar honom rikligen, Herre. Jag tackar dig i Jesus Kristus namn, Herre. Beskydda honom, Herre. Jesu blod beskydda honom i Jesus Kristus Nazarens namn. Halleluja. Robert, underbart att ha haft dig här. Jag älskar dig. Underbart. Jag älskar dig med bror. Verkligen. Halleluja. Och nu ska vi lämna över till en sång. Och så kommer vi tillbaka efter sången med en ny gäst, Tobias Almhild. Hej och hjärtligt välkomna tillbaka. Jag sitter här nu med Tobias Almhild från Ölmstad. Ölmstad, ja. I Jönköpingsområdet. Ja, stämmer. Gud välsigne dig och välkommen hit. Tack så mycket. Ja. Och kul att få vara här. Ja, fantastiskt att ha dig här, verkligen. Och innan vi går in på vem du är och allt du gör, så vill jag bara att du delar ett ord från Herren. Ja, men absolut. Jag tror det går lite i linje på vad jag tror att Herren, han har ju en plan för den här kvällen. Han har alltid en plan. Och hans plan är ju dig som sitter och lyssnar. Mm. Och jag skulle läsa från Matteusevangeliet 9, vers 35-38. Och då står det så här. Jesus gick omkring i alla städer och byar och han undervisade i deras synagogor och predikade evangeliet om riket och botade alla slags sjukdomar och krämpor. När han såg folkskarorna förbarmade han sig över dem eftersom de var rivna och slagna som får utan herde. Och han sa det till sina lärjungar, skörden är stor men arbetarna är få. Be därför skördens herre att han sänder ut arbetare till sin skörd. Och Jesus, han är densamme idag. Just nu idag är han densamme. Och han söker idag efter människor. Och just det här att han förbarmar sig. Läser man i engelskan King James, have compassion. Han har medlidande. Så det jag känner liksom är att skicka med att
Herren har medlidande med dig. Han är inte en Jesus som går rätt förbi dig och puttar på dig och ser på någon annan. Utan hans ögon är på dig idag. Och om du känner dig riven, du vet, det kan vara så mycket som kommer emot den i livet, det är tufft. Vi lever i en värld som är full av ondska och grejer. Va? Men här kommer Jesus som ljuset till världen och han kommer och han predikar evangelium. Evangelium är det glada budskapet. Så idag finns ett glatt budskap som inte bara är ett budskap utan ett budskap som kommer med en person som är Jesus Kristus. Och när han kommer, då vill han ta bort det som är jobbigt. Men han vill också vara din herde. Hela nyckeln med det kristna livet är att låta Jesus vara herden. Han har en väg, en plan för dig. Och det tror jag att Herren i himlen vill lysa på. För varje människa som var de än finns. Även om man inte vet eller inte vet. Jag visste det inte innan jag tog emot Jesus. Och när jag tog emot Jesus så trodde jag. Jag undrar liksom, jag kommer få ett tråkigt liv. Men det finns en plan från himlen. Och läser man sen detta så är det att Jesus han vänder detta och så pratar han om en skörd. Han pratar om andra människor. Han älskar andra människor. Och bönen är att be därför skördens herre att han sänder ut arbetare till sin skörd. Det finns en kallelse från himlen. Först och främst att möta dig där du sitter. Att laga det som är trasigt. Men sen också att du kan få gå ut med ett evangelium till en brusten värld. Och jag tror denna kvällen kommer inspirera saker i flera människors liv där ute. Som faktiskt kommer ta detta steget att följa Jesus. Det är det jag känner på mitt hjärta. Och jag tror att det är himlens puls här ikväll. Han vill hela, han vill upprätta, men han vill också sända. Och han vill tända. Det var jag hade på mitt hjärta, broder. Fantastiskt. Helt underbart. Ah, Guds ord är fantastiskt. Ja, ah, ja visst det är levande, det. Verksamt. Ja, Tobias. Ja. Vem är Tobias? Om du får berätta bara din bakgrund, var du kommer ifrån. Hur? Ja, ja. Absolut. Jag är trebarnsfar, 39 år. Bor i Ölmstad, som sagt, i Jönköpingsområdet. Och tar man min bakgrund så är jag uppväxt i en kristen familj. Min pappa är pastor, pingstpastor. Och en fantastisk uppväxt. Uppväxt i Mullsjö. En annan litet ställe. Och liksom, ända sedan jag var liten så var ju Gud med där. Och han var verkligen med i hemmet. Men bara för att han är med hemmet så har vi ju själva egna val att göra också. Va? Så när jag kom upp i tonåren så var det så mycket annat som drog. Mm. Jag trivdes inte i kyrkan. Jag hade ju detta med Gud givetvis någonstans. Men det var som att det var liksom långt borta på något sätt. Det var, och det var mycket annat som jag kände att jag vill göra. Jag vill leva för mig själv. Mm. Jag lever här och nu. Och ja, men det var mycket, både fest och hela den här biten. Och det rullade på år efter år. Mm. Hur reagerar familjen på det, en kristen familj? Men en oerhörd trygghet. De bedjare. Och en oerhörd kärlek. Kände aldrig någon fördömelse. Utan jag kände att jag... Halleluja. Jag kunde vara den jag var. Alltså jag kände mig älskad. Va? Amen. Men det, jag kommer komma till det vittnesbördet sen. För att det är Guds ande. Han fick fritt spelutrymme på något sätt. Mm. Så att det var en tid där som jag liksom... Gud fanns men han fanns inte här. Mm. Men vi vet ju att Gud, det som när vi läste det här så sökte Jesus. Han gick från stad till stad, by till by. Han söker. Mm. Han söker efter en förlorad. Han söker för att finna. Han söker idag. Ja. Han söker överallt efter människor. Han sökte mig. Ja. Så när jag var 27 år
så hände någonting som fullständigt, jag kommer ha svårt att beskriva det som hände. Mm. För att det som sker är att jag lever liksom ett liv, det rullar på allting. Men Gud börjar komma liksom mer och mer till mitt medvetande. Det är som att verkligheten blir verklig för mig. Mm. Jag börjar se, jag börjar förstå att Gud finns. Mm. Och det är inte bara någon som säger någonting, utan det börjar bli en uppenbarelse i mitt hjärta. Mm. Och det börjar också bli lite jobbigt. För jag känner att jag håller inte rätt ställt med Gud. Mm. Även fast jag har den bakgrunden som jag har, så jag har ju tagit vägval medvetet i mitt liv åt ett helt annat håll. Ja. Så jag visste inte om jag var frälst eller inte var frälst. Och det är liksom, ja visst, det kan man ju tycka vad man vill. Men när du verkligen ställs för det och får det uppenbarat för dig. När evigheten blir uppenbarad för dig. Ja. Jag menar, Jesus, han kom ju inte bara för att dö på ett kors. Och det var en fin grej, han säger att jag älskar. Han dog för att frälsa oss, rädda oss, ta vår synd. Amen. Rädda oss, ta hem oss. Vi är hans barn, vi skapar, ta gemenskap med honom. Och den relationen är ju bruten. Mm. Och jag kände av att min relation med Gud var bruten. Ja. Jag kände det. Ja. Så att jag fick något som man kallar syndanöd. Mm. Och det kom som mer eller mindre som en blixt från klar himmel. Men jag menar, det står ju i Bibeln, den helige ande kommer, ska man övervisa världens synd, rättfärdighet och dom. Ja. Mina föräldrar, de var kärleksfulla, de var allt, men de var bedjare. Sen kom den helige ande. Mm. Och jag menar, han det var sanning. Mm. Så jag låg ju, jag kommer ihåg, det kom på kvällen. Jag fick liksom, ja men just detta, när du ställs inför detta. Jag lever nu. En dag kommer jag att dö. Mm. Var är jag på väg? Ja. En evighet. En evighet, ja. Och när det inte bara blir ord, utan när det blir som den helige ande kommer och överbevisar. Precis. Då ställs allt annat på ett helt annan. Ja. Vad gör man? Ja. Allt bara tyna bort. Inget annat blir viktigt. Inget annat. Och du kan ha allt i den här världen. Men när den uppenbarelsen kommer, när heliga ande kommer. Mm. Då är ingenting av det du har av den här världen någonting värt ändå. Nej. En dag kommer vi alla stå inför honom. Mm. Och jag brukar kalla detta att det var det jag upplevde var syndanåd. Det här var nåd. Verkligen nåd. Ja, det är bra. Syndan är syndanåd. Mm. Så att det kom kväll efter kväll. Jag höll på i månader. Och det eskalerade. Och det kanske låter konstigt med den bakgrund jag hade. Men jag visste inte riktigt hur jag skulle bli fri. Hur jag skulle bli frälst. Så kom en dag när jag träffade min far och jag öppnade för honom. Och han ger mig ett gudsord. Mm. Om du med din mun bekänner att Jesus är Herre. Och ditt hjärta tror att Gud uppväckte från döda ska du bli frälst. Och då hände någonting. Allt detta jag hade burit. Halleluja. Allt denna syndanöden. Alltså jag kände att jag kom inte till Gud. Det finns något i vägen. Jag hade något ouppklarat. Ja. Jag såg korset, jag såg Jesus. Och jag kunde liksom, jag förstår, jag behöver inte prestera någonting. Att han har gjort allting på korset. Mm. Och jag kände hur det bara kunde släppa, det släpptes. Och jag kan ta mig tillbaka till den stunden idag. Och känna den friheten som slår allt. Va? Alltså, halleluja. Det där hittar man inte någonstans. Så där upplevde jag ju frälsningen och fåglarna började kvittra allt det där du vet man hör och det är fint och ovackert alla allt färger, det. Ja. Och man bara känner att jag är connectad med han som har skapat mig. Amen. Han som har skapat detta fina jag ser nu. Han är jag kopplad med nu. Ja, precis. Halleluja. Och känna detta att min synd, vad jag än har gjort, det är på Jesus kors. Jag kan inte göra någonting utan Jesus har gjort allt.
Han har betalt allt. Halleluja. Och jag menar det, jag kastade mig på korset. Ja. Och jag bara fick sån kärlek till Jesus. Ja. Så det är liksom min frälsnings... Och då var du 27 år? Ja, jag var 27 år. Och då hade du gått i världen sen, vilken ålder var det du vände bort från kyrkan? Ja, men det var tidigt. Det var tidigt. Jag trivdes inte i kyrkan och så, men jag hade ju en gudstro liksom så någonstans. Men, ja, men det var ju hela min tonårstid och det, ja, det var ju alltihop egentligen. Som jag inte. Och där men, började en resa för dig? Det började en resa som jag fortfarande är på. Mm. Som har tagit en sväng som inte jag, inte någon i min omgivning någonsin skulle kunna tippa eller förstå. Utan, du vet, jag trodde ju någonstans att okej, jag är frälst. Jag kommer få ett tråkigt liv. Att så fel du hade. Men jag kände att ja, det viktiga är liksom, jag menar, evigheten, evigheten. Mm, mm. Men det föddes någonting i mitt hjärta. Det föddes en längtan att få se människor frälsta. Mm. Och liksom, jag hade liksom en bön också att det jag upplevt för min egen del uppleva det för andra. Så att jag fick en längtan att dela med mig av det bästa man kan dela med sig av evangeliet. Alltså det finns ju, kom igen, alltså kom igen. Försök hitta något som slår det. Precis. Alltså bara försök tänka. Precis. Alltså det går inte. Nej. Du vet, vi är vilsna. Och folk springer omkring och de letar och de jagar. Och så är Jesus där och han har det bästa att erbjuda mänskligheten. Precis. Komma hem. Komma hem. Ja. Du vet ju när man kommer hem. Mm. Det känns skönt. Va? Du är hemma. Jo, i alla fall. Men då hade jag ju ett litet dilemma. Jag var ju bunden av människofruktan. Ja. Människofruktan är snarare. Jag hade tunga bojor där. Jag liksom, när man inte var kristen, man kunde dricka och liksom det lossnar och så här, va. Mm. Men jag hade en, du vet, när man var i skolan och där man skulle ha någon föreläsning och så, det var tufft, man skippade hellre än lektionen. Och man hade lite svårt på något sätt och kunde absolut inte tala inför folk. Nej. Men det var ju helt uteslutet. Kunde du skämta och vara pajas inför folk? Pajas, nykter, ja. Alltså där kan man säga. Men alltså visst, man hade ju några som man liksom umgås med absolut och sådär, va. Men det fanns en bundenhet som jag brottades med. Och jag var bunden och jag, samtidigt så hade jag en längtan på någonting som Gud har lagt på mitt liv. Han har ju lagt någonting på mitt liv att predika evangelium. Den kallelsen är ju där från början. Den finns där. Ja. Men det var ju svårt att se hur detta skulle kunna komma ut när jag hade denna bunden på detta sättet. Att kunna tala fritt på det sättet och vara bunden. Men jag menar, Jesus säger det vid ett ställe. Han säger liksom, vad ska jag likna? Vilken liknelse ska jag likna Guds rike med? Men det är som ett senapskorn. Det är liksom det minsta. Men när det blir sått, så liksom växer upp. Och någonstans får man ta emot någonting i hjärtat. Det sås i hjärtat. Jag hade detta i hjärtat. Och det drev mig. Så jag började göra vad jag kunde göra. Mm. Jag började dela ut traktat i brevlådor. Vet. En brevlåda kan inte prata med dig, va? Alltså, vi körde på där. Vet, va? 15 frälsta brevlådor idag. Va? Så körde vi där, va? Nej, men så någonstans så gjorde jag någonting. Min kärlek till Jesus. Min förståelse för att detta livet är kort. Min förståelse också för att folk vill bli frälsta. Det finns bara ett namn givet människor vilket kan bli frälsta. Mm. Det drev mig att sätta igång. Så jag började dela ut traktat i brevlådor. Och jag minns någon gång liksom, jag hade några vänner som var sådär, du vet, som Robert där vi hörde han innan. De var ute och vittnade på gator och grejer. Mm. Så jag tänkte att nej, men jag ska hänga med en gång. Och jag var så nervös, förstår du. Och hade ett bra avstånd till dem och satt där och bara, nu får klockan. Jag sa det till Gud, du får en halvtimme. Jag sitter här en halvtimme och sen går jag hem.
Så där har du evangelisten. Det är liksom med grundmaterialet i det jag gör. Det hade Gud att jobba med. Det fanns liksom ingen frimodighet. Men det fanns en längtan. Det fanns någonting planerat från himlen. Mm, och det som ett frö där. Det fanns ett frö. Och det frö sprang jag med. Så att det är fantastiskt. Och jag måste bara komma till själva miraklet med. För att jag har givetvis blivit fri från detta. Halleluja. Och när jag blev... Amen, halleluja, amen. Brorsan. Halleluja. Amen. Och jag menar, när jag blev frälst. Mm. Det var vid korset, eller hur? Mm. Och när jag blev fri från detta var vid korset. Mm. Utbytesplatsen. Mm. Så jag var på ett möte. Mm. Och det mötet så predikade han. Han drog inte 15 punkter till bättre liv. 3 punkter dit. Han körde korset. Han ställde upp korset. Amen. Detta utbytesplatsen. Och jag vill då syndernas förlåtelse. Va? Om det var en sjukdom. Du kan, Jesus har dött. Han har lidit för det. Han har tagit priset på korset. Mm. Det högg till mitt hjärta. Och jag bara kände att jag måste bli fri från detta. Jag såg ingen annan utväg. Liksom ingen... Någon som kan hjälpa mig rent mänskligt. Utan jag hade bojor. Men jag gick med de här bojorna till korset. Men jag satt där. De bjöd in och sa att skriv en lapp och sätt det på korset. Och det är inget magiskt med just den handlingen. Men det hela kraften är i korset. I vad Jesus har gjort, det är liksom det stora i mänskligt. Det är brytgränsen. Mm. Så jag gick där mina bojor fram. Gav svar till Jesus. Ta människofruktan. Mm. Jag gav det till Jesus. Och kände hur det bara... Jag vände ifrån den dagen och gick tillbaka. Fullständigt fri. Tack Jesus. En helt annan med. Tack Jesus. Aj, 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 aj. Och vad det har lett till. Det ska vi gå in på mer och få höra mer om. Men vi ska ta ett litet avbrott här nu med en sång. Så sitt kvar och så ska vi höra vad Tobias står i idag. Där han får predika för mängder av människor. Och se människor bli både helade och frälsta. Så sitt kvar här och ska du få höra vad Tobias står i idag. Gud välsigne dig. Hej och hjärtligt välkomna tillbaka. Jag sitter här med Tobias Almhill. Och han har berättat sitt vittnesbörd. Och vi ska alldeles strax få höra vad han står i just nu. Men innan vi går vidare till det så vill jag bara nämna. Vi på TV-vision Sverige, vi har haft en satsning här på Albanien där vi samlar in julpaket till Albanien. Och Albanien har varit drabbat av en jordbävning, naturkatastrof och många hem. Det är 5000 hem som har blivit förstörda och raserade. Och vad annat än en sån plats behöver Guds välsignelse och våra gåvor så... Om du får på ditt hjärta att jo, men jag har en peng att skänka så satsa det i det här. De behöver få en uppmuntran och välsignelse i den här tiden där de står i. 500 kronor det är ett julpaket och ett julpaket det räcker i en månad för 4 personer. Och det är mat och dylikt. Vi har också på Television Sverige en utsatt situation rent ekonomiskt. Vi har gått back och vi gör en storsatsning på att försöka få partners som är med och ger. Och har du möjlighet, ser du att det är en välsignelse till Television Sverige så... Gå med och stå med och jag tackar dig som står med. Jag tackar dig som är med och välsignar för att ha en kristen kanal det är en välsignelse. För den når ut och den kommer in där människor kanske aldrig får höra evangeliet. Kan en kanal, en tv-kanal tränga in och få vara ett ljus mitt i mörkret. Så jag tackar dig att du står med och tror på det vi gör här. Så nu vill jag återgå till Tobias. Välkommen Tobias. Tack så mycket. Tack för ett underbart vittnesbörd. Alla är att jag är här. Och där du står idag. Mm. Vi hoppar in där direkt. Ja, det gör vi. Ja, men som jag sa innan. När man ser bakgrunden så är det väldigt otippat. Men det som Gud har lagt på mitt hjärta och mitt liv. Det är att åka till mörka platser. Och predika evangelium. Andligt mörka platser. Gärna där folk inte åker till. Onådda platser. Så vi har ju kampanjer, sätter upp kampanjer med fokus och predikar det enkla evangeliet. Amen. Som frälse. Fram med korset och predika korset. Mm. Och jag har ett arbete i bland annat i norra Uganda, ett flyktingläger.
samarbeta med ett amerikanskt par där som verkligen ger sina liv där. Bygger församlingar och tränar människor. Och det är precis perfekt för en evangelist som mig att få koppla med någon som har gåvor att ta hand om skörden, ta hand om människorna. Mm. Och så kommer vi då och predikar evangeliet. Men då är det glädjen, våran glädje, det är att åka till... Det kommer alltid mycket folk, men det är hellre med rätt folk än mycket folk. Mm. Jag åker hellre ett par timmar extra in i buschen. Och de här flyktinglägren är en fantastisk öppning. Jag menar, det är flyktingar som har flytt från Sydsudan. Mm. Som flytt in, det är norra Uganda. Nu vet jag inte läget ännu, men det har rört sig om några miljon flyktingar. Och när de kommer dit, då får de ett jordstycke. Och så får de bygga sin lerhydda. Och så bor de där. 60% är barn. Vad de har gått igenom, sett, trauma. Om vi pratar om när Jesus såg folkskaran så förbarmade sig för dem som slagna och rivna som får utan heder. Men sen vände han ju be om skördarbetare till skörden. Mm. Så det är det som Gud har liksom lagt att åka till de här människorna. Så att det vi gör är att vi sätter upp kampanjer för de här människorna. Och berättar om att Jesus kan hela dig, frälsa dig. Det finns en far i himlen som älskar dig. Mm. Och få stå på en kampanjplats, du vet, i norra Uganda. När du vet att detta är flyktingar. Det är barn som har sett sina föräldrar blivit slaktade. Och det är, du vet, allt jävelskap du kan tänka dig. Mm. Det är liksom inga tv-kameror på det sättet som rapporterar. Eller, nej. Utan det är, men du vet, ljuset, det bryter igenom. Det lyser väldigt klart också på de mörka ställena. Ja. Så att jag menar, vi får stå där. Vi var i somras. Vi åkte till ett läge som hette Biddy Biddy, jag och Daniel Canato. Vi gjorde en kampanj där. Och det var så fantastiskt. Det var ett just i Uganda så var det ett muslimskt område. Så väldigt mycket muslim. Sen i flyktinglägret så var det ju... Ja, det var mörkt. Det var andligt mörkt. Men det vi märker när vi predikar evangelium så är det som tänds lampa. Amen. Och det vet ju du också. När du predikar, evangelium... Mm. Det tänds lampan i människorna. Det kan ta en stund, men det händer något också i atmosfären. Ja. Helt plötsligt så ser du att som det var för mig när jag fick syndanöd. Ordet gick liksom inte förbi. Det gick rätt in i mitt hjärta. Ja. Och jag bara, vad ska jag göra för att bli frälst? Det blir stygn igen. Ja. Och det där ser vi. Av Guds nåd så får jag nåden att vara ett redskap. Att faktiskt få bringa detta budskapet. Så nu har vi en organisation som heter Two All Mission. Mm. Och vi är ett gäng från Sverige som kopplar samman och reser så mycket vi bara kan. Men här i somras kan jag berätta, fanns en kille, jag predikade om fångarna jämte Jesus. Och liksom att jag bara fick det till mig. Även om du har dödat så kan du få förlåtelse. Uh-huh. Och det var ju himlens Gud. Precis som hon, han söker. Han gick från by till by. Han söker hjärtan. Han sökte människor. Mm-hmm. Då var det en ung kille där som var soldat. Dödat mycket människor. Dödat människor. Mm. Och hur han har hamnat där det vet ju inte vi. Han blev tvingad eller någonting. Ingen aning. Men hur man är vrider på det. Så Guds nåd är ändå riktad mot den killen. Ja. Och vad han bär på, ångest och mörker, ingen aning. Men det blir ett stygn i hans hjärta. Och han kommer fram till mitt team. Och frågar, kan jag få bli frälst? Halleluja. Han tar emot Jesus, tar emot nåd. Och så har vi dop sen efteråt. Då är det en före detta rebellsoldat som också har blivit frälst. Som står och döper denna mördaren i dopgraven. Och det där är sådana här stunder som det bara stannar. Man bara känner att himmelriket blåser ju bort allt mörker. Ja.
Det bara... Amen! Halleluja! Så att åka till de här mörka platserna. Ja. Jag har varit i fängelser i Kongo. Jag har sett väldigt mycket. Jag har blivit brösten i Kongo när man har varit i fängelse. Jag var i ett fängelse en gång. Och jag väntade på... Jag hade varit i ett fängelse innan och så kom jag till ett mindre fängelse. Och jag tänkte att nu kommer det några banditosar här som ska predika evangelium för. Men då kommer det, vet du, för första var det ett litet utrymme, det var inte alls stort. Och så var det lera, så var det bara ett litet fönster. Men då kommer det, utifrån kommer det ju, det är ju barn som kommer ut. Alltså barn 13, 14, 15 år. Okay. Som kommer ut. Och du ser i deras blick, de är apatiska. Du ser mörkret, du ser detta. De är slagna, rivna som får utan heder. Be därför och skördarbetare. Oh. Och det var därför vi var där. Jag säger att jag aldrig upplevt Guds kärlek så starkt någon gång. Jag blev förvandlad själv i det fängelset. Oh. För när vi stod där och det var en i teamet som började sjunga liksom att Gud älskar dem. Vi känner, för vi känner Guds kärlek. Du vet, det får strömma. Ja. Oh. Ut i dem. Oh. Och vi liksom får se liksom hur de får mötas. Och de får ta emot Jesus. Och... Det är sån behov av den kärleken där. Så när man ställer sig. När man ställer sig till förfogande där. Så bara kommer den. Ja. Ja, men det är himlens hjärteslag. Jag menar Gud. Han älskade. Oh. Han sände sin enfödde son. För var den som tror på honom. Inte ska gå förlora. Jag bara känner att du ska titta in i den kameran och så ska du bara leda människor i frälsningsbön. Om du är här och du känner att du vet inte om du har det rätt ställt med Gud. Om du liksom tittar på ditt liv, du kanske inte känner att du har något avgörande ögonblick. Men om du vill göra dig viss om. Det står att var och en som åkallar Herrens namn skall bli frälst. Det är ett löfte från himlen. Så du kan välja att säga ja. Det är som en gåva. Det är världens finaste gåva. Frälsningen. Du får bli förlåten. Men det är en gåva som är utsträckt från Gud. Han har gjort allt. Jesus har gjort allt på korset. Han dog för synderna. Han betalade priset. Och nu sträcker han ut. Vill du ha det? Enda sättet att ta emot det, det är av fri vilja. Det är att säga ja. Till vad Jesus har gjort. Så det finns ingenting som du har gjort som är större än Jesu blod. Det hans, vad han har gjort på korset, det kan sudda bort var som helst. Du hörde om en mördare nu som har dödat folk. Vad du än har gjort så kan du få ett nytt liv idag. Hur än ditt liv ser ut så kan du få ett nytt liv idag. Det kan bli utsuddat, ditt gamla kan bli utsuddat. Du kan få börja med ett nytt liv med Jesus. Och du kan veta att den dagen du lämnar detta jordelivet så får du komma hem till honom. Så att jag kommer leda dig i en bön. Och om du känner att detta är dagen, idag tar jag emot Jesus. Du vet ingenting om imorgon, men idag är frälsningens dag. Så slut dina ögon, be efter mig och gör denna bönen till din bön. Att du ber från ditt hjärta. Jag kan inte ta emot Jesus åt dig, utan detta är ditt val. Det står om den som med sin mun bekänner att Jesus är Herre. Det är din mun som ska bekänna. Den med sitt hjärta tror att Gud är uppstånden från döda. Det är ditt hjärta som ska tro, sätta sin tro till Jesus. Så slut dina ögon. Gör detta till din bön. Så idag ska du ta emot Jesus och få bli frälst. Fader i himlen. Bara be efter mig. Fader i himlen. Jag kommer till dig just nu. Tack för att du har sänt Jesus Kristus. Tack för att du har sänt Jesus Kristus. Jag bekänner Jesus Kristus som min Herre idag. Jag bekänner Jesus Kristus som min Herre idag. Jag ber om förlåtelse för mina synder just nu. Jag ber om förlåtelse för mina synder just nu. Jag kommer till dig Jesus. Jag kommer till dig Jesus. Ta emot mig just nu. Ta emot mig just nu. Jag bekänner dig som Herre. Jag bekänner dig som Herre. Tack att du kommer in i mitt liv just nu. Tack att du kommer in i mitt liv just nu. Jag tror att du dog på korset för mig. Jag tror att du dog på korset för mig.
Och jag sätter mitt hopp till dig. Och jag sätter mitt hopp till dig. Tack att du tar emot mig. Tack att du tar emot mig. Tack att du renar mig just nu från all synd. Tack att du renar mig just nu från all synd. Tack att just nu så blir jag ett Guds barn. Tack att för just nu blir jag ett Guds barn. Jag tar emot dig. Jag tar emot dig. Amen. Amen. Det står i Bibeln att var en som åkallar Herrens namn ska bli frälst. Det finns inget annat namn vilket vi kan bli frälsta. Men genom Jesu namn kan vi bli frälsta. Så har du gjort detta till din bön från ditt hjärta, så kan du börja räkna dig som kristen och du kan känna ditt hjärta och så säga så här: nu börjar livet. Det är nu det börjar. Mm. Och med de orden så tar vi ett litet avbrott med en sång, men vi kommer strax tillbaka och så ska vi ha Robert med in i studion och så ska vi be. Halleluja. Så sitt kvar. Gud välsigne. Hej och välkomna tillbaka. Nu sitter jag med Tobias och Robert. Och innan vi sätter igång och ber för er och välsignar er och bara låter den heliga andes kraft falla över er, så vill jag också bara nämna det. Att bönen som Robert bad tidigare i programmet och även det vi kommer att be nu. Är det så att du ser detta i efterhand, så är bönen lika mäktig och kraftig. Så du kan spola tillbaka och få samma bön bedd över dig gång efter gång efter gång. Så härligt bröder, nu ska vi välsigna. Jag vet att det var ett bönämne som hade skrivits in. Och det var en som skrev angående en kvinna som inte orkar längre. Hon håller på att ge upp. Så vi ska be om befrielse för henne. Och att hon ska få bli berörd av Guds kraft. Och bli satt fri. Så vill du bara lyfta absolut, upp henne? Absolut. Har du något namn? Det kanske inte har. Nej, vi har inget namn. Men Gud vet. Jesus, halleluja. Gud vet. Tackar Herre. Vi bara tackar dig för denna kvinna nu, Jesus. Jag bara talar Jesu namn över hennes situation. Nu tar vi auktoritet över allt mörker. Bara säg att det ska försvinna i Jesu Kristi Nazarens namn. Jag tackar dig för att det kommer en ny tid över hennes liv. Jag talar en ny tid över hennes liv. Och det gäller inte bara henne. Det är många där ute som lever i ett mörker. Som har ett mörker på insidan. Bara lägg din hand på ditt bröst. Och bara ta emot från himlen just nu. Tack Jesus, bara tala Jesu Kristi Nazarens namn. Tack för nytt hopp i ditt liv. Jag bara tala nytt hopp in i hopplösa situationer. Nytt ljus, ny glädje i Jesu underbara namn. Så tackar dig för att det tänds någonting i människors liv just nu där de sitter. Ett nytt hopp från himlen, från hoppets Gud i Jesu namn. Amen. Amen. Ja, Fader, jag bara tackar dig. Jag bara tackar dig, Herre, för att du blåser liv. Du blåser liv i döda ben, Herre. Yes. I torra ben, Herre. Jag bara tackar att du kommer och skapar liv, Herre. Tack, mitt i öknen, Herre. Tack, i Jesus Kristus Nazarens namn. Vi talar i Jesu namn. Ja, han som är uppståndelsen ifrån det döda. Halleluja. Han som är uppståndelsen från det döda. I Jesu namn. Amen. Var fri. Amen. I Jesu namn. Var upprättad. Amen. Du är satt fri i Jesus Kristus namn. Amen. Halleluja, Fader, jag tackar dig, Herre, för din eld. Halleluja. Jag tackar dig för din Amen. Smörjelse. Amen. Jag tackar att du bryter varje boja. Halleluja. Jag tackar att din smörjelse bryter oket. Jag tackar att du sätter människor fria som är bundna under Satans slaveri. Vi bara sätter dig fri i namnet Jesus, var fri. Halleluja. Fader, jag tackar dig, Herre. Jag bara prisar dig, Herre. För den helande smörjelsen Amen. Som har varit här ikväll. Amen. Jag bara tackar dig, Herre. Bara be för helande, Herre. Robert, bara be för helande, Herre. I Jesu namn. Halleluja. Halleluja, Fader. Jag bara tackar dig, Herre, Fader. Jag bara tackar för ännu en våg, Herre. Bara ännu en våg, Herre, av helande. Herre, just nu, Herre, Fader min Gud. Över de människor som lyssnar, Herre, Fader min Gud. Eller som tittar, Herre, Fader. Jag bara tackar dig, Herre, Fader. Jag bara proklamera. 100% helande, Herre. För du betalade för 100% Herre på korset. Du betalade för 100% helande för dessa människor, Herre. Och jag bara proklamerar det över dem, Herre, Fader min Gud. Jag proklamerar 100% helande och jag kommer emot varenda sjukdom och varenda sjukdomsande. Och jag säger, böj knä
för namnet Jesus. Amen. Sapparanai. Nu halleluja. Jesu Kristi namn, var helade. Halleluja. Var helade och fria i namnet Jesus. Missaranai. Och jag bara kommer emot ande av missbruk i Jesu Kristi namn. Amen. Du ande av missbruk som binder folk Jesus. I droger och alkohol. I namnet halleluja. Jesus så konfronterar halleluja. Vi dig. Och vi bryter halleluja. I makt över deras liv. Halleluja. I namnet Jesus. Halleluja. Kikaranama sandarara sandearanaya. Jag tänker att ljus får bara komma över, Herre. Dessa människor som torteras, Herre, var med Gud av mörker. Herre, som plågas av mörker, Herre, och depression, Herre. Kommer ljus över dem, Herre. Kommer ljus, Herre. Låt ditt ljus stråla. Sänd dina änglar i rörelse, Herre, var min Gud, och beröra dem var. I Jesu Kristi mäktiga namn, Herre. Jag bara upplever att det är någon som har, det är någonting med magen. Jag vet inte om det är någon cancer i magen eller någon smärta, problemet. Jag vet inte, men lägg din hand, du som tittar just nu, om det är efteråt eller nu. Lägg din hand på magen. Och du smärtar någon annanstans i kroppen, så bara lägg din hand nu. Så bara tala helande i Jesu namn. Var helad i Jesu namn. Mage, var helad i Jesu Kristi Nazarens namn just nu. Tackar dig, Herre, för dina händer. Dina sårmärkta händer just nu. Kom och läggs på din mage, på ditt bekymmer, på din axel, på ditt knä, på din rygg. Tackar dig för helande i Jesu underbara namn. Halleluja, jag bara befaller ande av skolios och bara komma ut ur ryggraden. Amen. I Jesu Kristi namn, skolios, gå! Amen. I namnet Jesus och ryggrad. Amen. Rät upp dig nu, bli rak i namnet Jesus. Halleluja. Sanaranai. Halleluja. Tack. Jag tackar för din helande smörjelse, Herre. Bara sköljer över alla som tittar, Herre. Amen. Alla som bara är i räkningen vid min röst, Herre. Bara ta emot. Tack, och jag tackar dig, Herre, att du bara låter din smörjelse, helande kraft, bara flöda i Jesu namn. Vi bara förlöser helande i Jesus Kristus namn. Bara förlöser helande i Jesus Kristus, Nazarens namn. Välsignelse, helande i Jesu namn. Just nu, just nu. Halleluja. Jesus har betalat för allt på korset. I Jesus sår är du helad. Du är helad i Jesu namn. Halleluja. Amen. Halleluja. Har du till den här frimodigheten att komma ut den här elden, att bryta den här människofruktan och bara gå emot den här bojorna? Amen. Halleluja. Tackar dig, Herre. Här är någon kallelse, en väg för dig. Om du har en Goliat framför dig, om det är någonting som binder dig. När jag gick till korset så blev jag fri från detta. Nu ska du fokusera på korset, fokusera på Jesus, och du ska lägga av din boja, din börda där. Och jag kommer tala ny frimodighet över ditt liv. Vi tror Gud om en förvandling, en ny tid i ditt liv. Fader i Jesu namn, nu tackar jag dig, Herre, för din heliga ande som gör verket. Ny tid och ny frimodighet att gå med evangelium och kallelse i Jesu underbara namn. Och jag bryter varje boja som håller ditt folk, Herre. Nu i detta nu, i Jesu namn bryts. Amen. I Jesu namn. Amen. Amen, amen. Halleluja. Amen. Ja, vi bara gå emot. Det kan vara människor som sitter i depression, som sitter i rädsla, som sitter i ångest, som sitter och är jagade på insidan. Det står att de som inte känner Herren, de flyr utan att någon jagar dem. Att springa och känna sig jagad, för att det är en andemakt. Det är en oren ande som stör dig. Vi bara, i Jesu namn, var fri. Jag kommer emot varje oren ande som är i din kropp, som stör dig, som binder dig i känslor, upplever du som. Och den kommer ifrån en oren ande. Så jag bara kommer emot dig i Jesu namn. Ut! Ut i Jesus Kristus, Nazarens namn. Jesu blod sätter dig fri. Heliga andes smörjelse fyller dig. Sätter dig fri i Jesu namn. Varje oren ande, kom upp och kom ut. Kom upp och kom ut i Jesus Kristus, Nazarens namn. Var fri. Var fri. Amen. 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 Det finns också ni som plågas av mardrömmar på nätterna. Vi ska bara bryta de här mardrömmarna nu. Vi bryter varje mardröm. Vi stänger varje dörr till detta nu i Lammets blod, i Jesu Kristi Nazarens namn. Vi talar Kristi frid. Ska råda och regera i ditt sinne. Hela natten. Från och med denna dag. I Jesu namn. Jesu namn.
Robert, vill du be en frälsningsbön? Jag vet att Tobias gjorde det, men för de som bara hoppade in och tittade just nu, så bara led människor till Jesus kors och låt dem se hans nåd och ta emot honom. För dig som vill få ett förvandlat liv. För dig som vill få det eviga livet. Jesus Kristus, han är det eviga livet. Han är den enda vägen till Fadern. Du behöver gå genom honom. Han är den enda som har betalat priset för att du ska komma till himlen. Och därför fungerar inte religion. Det spelar ingen roll vilken religion man går in i. Det är ingen som har betalat priset för dig i någon religion. Det är bara Jesus Kristus själv, i egen hög person, som har betalat priset för dig. Han har dött för dig, men du behöver ta emot vad han har betalat för. Och om du är villig att öppna ditt hjärta för honom idag och ta emot det pris han har betalat för dig, det dyrbara pris som han betalade med sitt eget liv, så bara be efter mig just nu. Fader i himlen, jag kommer till dig som jag är. Jag vet att jag har gjort fel. Jag har syndat emot dig. Jag har syndat emot människor. Jag ber om förlåtelse. Jag tackar att du just nu förlåter mig. Jag tackar att jag just nu är förlåten. Och jag ber dig Jesus. Kom in i mitt hjärta. Jag bekänner dig. Som Herre och Gud. Över mitt liv. Jag tar emot vad du har betalat för. Du är porten. Jag väljer att gå igenom den porten. Och nu är jag ett Guds barn. I Jesu namn. Amen. Jag känner också att vi ska be. Det finns människor där som behöver bli fyllda med Guds ande. Halleluja. Kanske nytroende eller människor som har tappat glöden, som har tappat elden. Amen. Att vi bara tillsammans bara be att den helige ande får bara fylla dem, bara komma över dem. Amen. Vi ska titta in i den kameran, ska vi göra. Den. Ja. Och så ska vi be. Ja. Och du som sitter här, Guds ord säger det att Fadern, han är en god fader. Han ger helig ande åt den som ber. Så om du vill ta emot den helige ande, så bara öppna upp ditt hjärta nu. Vi ber för dig och drick av den här bågen vi sänder ut till dig nu i Jesus Kristus namn. Far, jag tackar dig för en öppen himmel. Jag tackar dig för ett flöde av nåd. Jag tackar dig för en helig andes flöde just nu i Jesus Kristus. Nazarens namn. Jag tackar dig Herre för att du öppnat upp himmelen Jesus genom din dörr uppståndelse. Så i Jesus Kristus Nazarens namn så bara förlöser jag den heliga andes smörjelse. Den heliga andes dop över var och en som sitter och tar emot i Jesus Kristus Nazarens namn. Halleluja! Ta emot den heliga ande. Ta emot den heliga ande. Ta emot den heliga ande. Halleluja! Labbara sin brondor och lösa. Det finns att dricka. Halleluja. Tack. Bara öppna himmelens fönster, far, och låt det få regna över dem, Herre, far. Levande vatten här ifrån himmelen, här ifrån tronen, Herre, far. Jag tackar att du kommer över dem just nu, far, och fyller dem, Herre, i Jesu Kristi namn. Halleluja. Ta emot från Herren. Ta emot från Herren. Ta emot från Herren i Jesu namn. Det finns att dricka just nu. Det finns att dricka. Det finns att dricka just nu. Halleluja. Halleluja. Ja, underbart. Halleluja. Det är så välsignat. Och det är helt fantastiskt. Och jag är så ledsen att den här kvällen börjar gå mot sitt slut. Jag sitter här ett pass till, 2 timmar. Men jag vill tacka Robert för att du har varit här idag. Tack själv. Underbart. Tackar dig Tobias. Tack bro. Tack så mycket. Gud välsigne dig. Gud välsigne er. Och den här kvällen är inte slut. Herren är med där du är. Han kommer fortsätta att välsigna dig. Sitt i hans närvaro.
Bara sug in den heliga ande. Drick av hans levande vatten. Jag sänder dig vidare i Guds frid. I Jesus Kristus namn. Tack för ikväll. Gud välsigne.